Lektion fiollektion 16 blir väl det här då. Och jag kom på en sak, en fortsättning på lektion 15. Vi pratar ju stråkföring och sånt här och hur man kan ändra volymen genom att med flit dra stråken lite snett och få den att flytta sig från långt ifrån stallet till nära stallet eller från nära stallet till långt ifrån. Det finns ett till sätt och det är hastigheten. Alltså att man startar lite sakta och så drar man lite fortare och så drar man saktare igen. Om vi säger att det är tre takt. En, två, tre. En, två, tre. Om man vill ha lite starkare i mitten på varje taktslag. Liksom. Eller mellan taktslagen. Alltså, starta sakta, dra fort, bromsa. Och kanske i kombination med att vinkla. Så, då har du en stråkövning till. Men idag skulle vi titta på hur vänsterhanden jobbar. Och den jobbar ju så att fiolen åker ner i den där klykan. Så. Och då ser vi ju att fingrarna kommer onödigt långt ifrån strängarna. Långt ifrån jobbet. Går och så. Men det är ju dumt. Alltså krymper vi den där så att fiolen inte kommer ända ner i gropen där. Så att strängarna ligger i höjd med där pekfingret börjar. Så. Okej. Vi flyttar alltså ut därifrån till dit. Men inte ända ner i gropen. Utan där pekfingret börjar. För då kommer alla fingrar att förhoppningsvis nå sina platser. I alla fall pekfingret. Men vi har ett problem att kämpa emot och det är gripreflexen. Vi har ju en reflex. Är det någon som har gett pekfinger till en bebis? Vad händer då? Jo, de griper tag i den. Det är den absolut tidigaste reflexen som vi har. Och det är bra. För att om man skulle tappa fiolen så är det ingen fara. Om du håller fiolen där och så släpper du där. Den kommer inte att ramla i golvet. För gripreflexen är så snabb och effektiv. Så det finns bara inte att den ska ramla i golvet. Men det är också problemet när man ska spela fiol. Att gripreflexen, i och med att du får någonting däremellan, så sätter gripreflexen igång. Och så nyper den fast fiolen. Så. Och då når man inte med de andra fingrarna. Så vi måste alltså motverka gripreflexen. Vi måste alltså försöka att få det där. Släpp.
där har vi en sak med vänsterhanden då, som ofta krånglar till det. Sen har vi ju det här området då, där fiolen ska vara. Och det finns ju uppfinningar nu för tiden här, som då ska ligga här och hjälpa till att lyfta fiolen. Och så finns det här som heter hakstöd, där man alltså ska klämma ner med hakan. Så tanken är att man ska klämma fast fiolen med axel och haka. Och jag hade en sån där. Och så gjorde jag någonting som jag hoppas att du aldrig kommer att göra. Jag hade bråttom. Jag tog min fiollåda, sprang ut ur rummet och den var inte stängd. Så fiolen åkte rakt ner i golvet. Som tur var så var den här lite tung, så den åkte rakt ner så. Så ingenting blev skadat på fiolen, men takhållaren gick i två bitar. Och då tänkte jag att nu ska, det här var ett par år sedan, nu ska jag experimentera. Nu ska jag göra ett Paganini-experiment. Det fanns en en musiker i Italien. När var det då? 1700-talet. Början på 18. Som hette Paganini. Och han var otroligt duktig att spela fiol. Och han skrev musik som nästan ingen kan spela idag, för att det är för svårt. Och på hans tid så fanns varken hakstöd eller axelstöd som uppfinning. Utan han spelade med en fiol som såg ut så här. Så då tänkte jag att det där ska jag lära mig. Och då har jag fått lyfta upp fiolen lite mer, så att den faller mot mig. Och inte som förut, att jag hade fiolen långt ner och den bara vill åka åt det hållet. För har jag fiolen så, då måste jag ju nypa fast den med. Och det kan ju inte vara bra. Men det där blev lite svårt, så jag gjorde en uppfinning. Och den här finns inte. Jo, det gör den ju. Du ser det ju här. Men den finns inte att köpa. Jag hade en elev som hade en mormor som var sömmerska. Och hon fick sy 10 stycken såna här åt mig. Men tyvärr så finns de inte att köpa. Men det går till så att då har man en gummisnodd. Så. Och en liten kudde där. Och så. Och en ögla. Cardboard. Då kan jag spänna fast fiolen. Nu är den på plats. Utan att jag behöver trycka med axel och huvud. Det är min lösning. Men det du ska göra är ju att du ska prova med olika hakstöd och olika axelstöd. Och det finns en mängd. Och de kostar ju. Men de seriösa fioltillbehörsförsäljarna, de tillåter att man lånar hem. Och så får man komma tillbaks efter 2 veckor och säga liksom, nej, den där tyckte jag inte om, får jag låna en annan? Och så kan man hålla på och prova tills man hittar det som funkar. Men det är som vanligt, som med stråkföringen, hitta ett sätt att inte hålla fiolen. Så att alla de här nyp- och klämreflexerna inte behövs. Så, men vi måste väl ha en låt idag också. Och då tänkte jag en låt likadant som förra lektionen.
lektion 15. En låt där man kan spela på D-strängen. Hela tiden. Då kan man göra så då. Man tar den enkla säkerhetsstämman som är bara en enda ton. Tonen D. Och tänker på alla de här. Det här. Släpp taget. Låt inte gripreflexen hindra ditt fiolspel så att säga. Och här. Kläm inte så du får ont i nacken. Och så. Men låten, det är en låt från Ore. Som jag har lärt mig av Ola Bäckström. Han kallar den för björnlåten. Och den går i G-moll. Och G-moll är i det här fallet då lågt andra finger. På både G-strängen och D-strängen. Ändra hastigheten. D-strängen stämmer hela låten igenom. En, två, tre. En, två, tre. Thank you.
medan du spelar den här, försök att släppa ut hela så att du inte nyper fast här. Inte hela tiden, men någon gång ibland. För att motverka den här otroligt starka gripreflexen som finns här.